Nästa variant av selektion som vi ska titta på heter en switch, så vi tar och gör ett exempel på det där. Vi kallar projektet för 5.4 switch och skapar igång det där projektet. Dum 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 dum. Så där, en switch sats kan vi likna med, ni vet, såna här gamla fina spisar som har såna här distinkta lägen. Man kan sätta på ettan, tvåan, trean, fyran, femman och sexan, och så en nolla på de här spisarna har vi också. Så på en sån där gammal fin spis så har vi ju distinkta lägen, så att säga, så vi kan ändra. Man kan inte starta spisen på 3,5 exempelvis. Vi kan vrida vredet till 3:an, eller vi kan vrida det till 4:an. Vi kan inte vrida det till 3,5, så att säga. Om vi ska tänka oss att vi har ett exempel där vi har just såna här fasta distinkta lägen att hålla på och leka med, då har vi ett jättebra exempel på hur en switch-sats kan användas. Låt oss säga att vi gör en variabel som vi kallar för setting. Setting skulle vara vilket reglage vi har på, om vi har satt den på ettan eller tvåan eller sådär, va? Och tanken är att vi ska göra kontrollsystemet till en spis nu, beroende på vilket läge man har satt på den här, så ska vi då pumpa ut olika watt till plattan. Så vi gör oss en, kan ta den som en integer förresten, output power kallar vi den. Den får vara 0 när vi börjar. Vi ska nu göra en switch-sats som matar ut hur mycket som effekt som vi ska pumpa ut till en platta. Switch-satsen ser ut på det sättet att vi har ett, tar och suddar en massa här. Vi tar och skriver det från start istället. Vi skriver switch och därefter så frågar vi efter vad det är för någonting som vi ska switcha på. Vad det är för variabel som vi använder för att switcha på. Och i det här fallet är det ju setting som vi vill använda oss av som vägväljare. En switchsats har olika case och man skriver de olika caserna på det där sättet. Case 0 till exempel. Då ska vi ha en output power på 0 watt exempelvis. Och efter det där så säger vi break för att avsluta det delvillkoret, så att säga. Så nu har vi gjort första caset som man brukar säga här. Vi tar och gör några till. Case 1. Då vill vi ha en output power på 100 watt kanske, om vi kör på ettan. Och därefter en break. Vi måste ha med en break här för att kunna berätta när de här olika caserna är slut. Vi tar och kopierar lite hejvilt här. Nollan, ettan, sen kan vi ha den på tvåan, trean, fyran, femman och vi får ha en till. Sexan kan man ha på en gammal fin spis också. Hur många watt ska vi putta ut här? 0 watt, säg 100 watt, 300 watt, 500 watt, 900 watt och 1400 watt får det bli. Åh, vi har en case 6 också. 1800 watt, nu börjar det... Nu börjar det bli varmt i elskåpet här, känner jag. Den där ska vi hoppa ner dit också. Så där, nu blir det rätt. Så, en switchats behöver någonting att switcha på. En setting som vi switchar på.
Nu är settingen satt till 2, vilket gör att vi kommer att hoppa till caset som motsvarar siffran som vi switchade på, i det här fallet en 2, och slå på output power på 300 och därefter break, så vi bryter oss ur den här switch-satsen. När vi har gjort alla de här grejerna, då kan vi ta och skriva ut någonting på skärmen. Exempelvis, du har ställt spisen på och så någonting. Vilket ger en output power på någonting watt. Så där, och det vi vill skriva ut för variabler är ju helt klart setting som man har och vilken output power som vi har. Ställt spisen på, ja, vi har vi ställt den på variabel nummer 0 och sen så skriver vi ut variabel nummer 1 där. Det här fungerar, hoppas vi. Det här är jättebra, men vi har glömt en grej. På samma sätt som att alla if-satser borde avslutas med en else, så på samma sätt så borde alla switch-satser sluta med en så kallad default. Och i vår default här, det är alltså ett läge som vi inte någonsin borde komma på, eftersom en space kan sättas på nollan, ettan, tvåan och så upp till sexan. Det kan inte sättas på något annat. Men om man har gjort något fel så behöver vi fånga upp det där. Du har fel inställning till detta helt enkelt. Kan vi skriva ut på skärmen. Och sen break efter det. Så där, om vi kör det här programmet nu. Så kommer texten ut på skärmen. Du har ställt in spisen på tvåan, vilken ger en input power på 300 watt. Vilket ger en output power, borde det väl ändå vara. Hur många i är det output? Output power på si och så många watt. Om vi nu ändrar spisen till inställning, vi sätter den på 4:an istället och kör det där. Då blir det utskriften, du har ställt spisen på 4:an, vilket ger en output power på 900 watt. Om vi nu gör någonting fel, för det våran switch-sats fångar upp är ju siffrorna 0 till och med 6. Om vi ställer in spisen på, låt oss säga, 76:an. Jag vet ingen spis som har 76 lägen. Om vi ställer in spisen på 76:an, då kommer texten ut, du har fel inställning till detta. Sen kommer dessutom texten, du har ställt spisen på 76:an, vilket ger en output power på 0 watt. Vi vill ju inte ha båda de där utskrivna. Vi vill ju bara ha det utskrivet om vi kommer till rätt läge, så att säga. För att lösa det där skulle vi exempelvis kunna ta och flytta in den här texten så att den här texten skrivs ut här. Eller så skulle vi kunna göra en if-konstruktion här nere. Vi skulle kunna säga exempelvis if, ja, watt blir inte ställt. Om watt är, låt oss säga, minus 1 när vi börjar. Vi kan initiera den här till minus 1. För om vi hoppar in i switch-satsen så kommer output power att vara 0 eller 100 eller 1400 eller någonting. Vi kan då kolla om output power är större än eller lika med 0. Då skriver vi ut den där texten. Så om output power är större än eller lika med 0, det vill säga om vi initierar den här till minus 1000 eller vad som helst. Vad som helst som är mindre än 0 i alla fall. Om vi initierar den där siffran till någonting, då borde vi bara få ut den där texten. Vi prövar. Jajamensan, du har fel inställning till detta. Om vi sänker ner spisen till exempelvis att köra på 6:an istället. Då
Du har ställt spisen på 6an, vilket ger en output power på 1800 watt. Nu fungerar den här som vi hade tänkt oss. Så vi hade en breaksats som skrev att vi hade fel inställning till det här. Men sen så hade vi ett litet problem att den här utskriften alltid blev. Så det vi gjorde var att lägga till en liten if-konstruktion på det här svaret. Om output powern har blivit satt, då skriver vi ut texten om den här output power var någonting mindre än 0, det vill säga den inte har blivit satt i våran switch, då tar vi helt enkelt och inte skriver ut det. Så på det sättet så kan vi göra även en switch-sats.